Hartvold skåra nu. Och Kristiansen blev spilt runt. Och vi fick tätt av gul. Som där bankar vi, stadäck till fix vi. Mut i nacken drog igen. Och var nästa gäst, det blev en sägersfest. Nu är det bara en kamp igen. Skall vi till Ulleborg för att göra koll på tornekrattets fantasi. I Norges huvudstad ett tangotröje har Karl Johan ska bli som ny. Och kongen ska få se att målet kämpas ner. Så kräver vi pokalen mot sju. Ska få se att målet kämpas ner så.